Härnösand TV presenteras av Almia Möbler, Svenska kyrkan Härnösand, K-bygg och Alltid marknadsbyrå. Hej och välkommen till lördag 9.00 med Härnösand TV. Den här veckan hälsar vi på katten Snuggles och eldsjälen Lena under en öppet husdag på Öbacka djurhem. Vi träffar också två etologer på deras logiska hundläger och checkar läget med fotbollslaget Älgarna under ett träningspass uppe på Högslätten. Självklart avslöjar vi också vem som den här veckan har fått veckans blommor. Men först lite vad som händer här i stan. Idag lördag är det Late Summer Meet på Gusjenoret mellan klockan 11 och 14.30. Priser kommer lottas ut bland deltagande fordon och självklart finns fika och mat till försäljning. På söndag hålls samtal om samtidskonst på Västernorrlands museum mellan klockan 14 och 15. Och samma dag är det också sen sommarvisning på 12:ans Green Room mellan klockan 13 och 15.00 där det är fri entré men bra om du bokar din plats. Till veckan på måndag kommer Viking Lines Cinderella åter till Härnösand. Då blir det bland annat guidning i Absolicons solvärmepark och både bilmuseet och fritidsbåtsmuseet har extra öppet. Senare till veckan på torsdag kan du gå och se en film av regissören Stanley Kubrick på Länsmuseet med start klockan 17.30. Slutligen vill vi tipsa dig om att du inför nästa lördag kan anmäla dig till Vandringens dag som anordnas av STF klockan 13.00. Läs mer på deras hemsida svenskaturistföreningen.se. Älgarna Härnösand har som ambition att ta emot alla ungdomar som verkligen brinner för sin fotboll. Hit vill man komma, sa tränaren Niklas Helldal när vi träffade honom och A-lagsspelarna Hampus och Samuel för att höra efter hur det går för laget i år. Kolla här! Älgarna som sportlag i år är ett lag som är lokalt förankrat med spelare från norr Kramfors till söder Sundsvall och sen våra egna produkter. Hur går det för er då? Vi har haft en liten svacka här i slutet av den här månaden, augusti, men som helhet så har vi gjort det bra som nykomlingar. Det är klart. Och Samuel och Hampus, hur är det att spela i Älgarna? Jo, det är kul. Det är många man känner härifrån och många grabbar man har växt upp med. Hur länge har ni varit med? Vi har väl varit med sedan vi var. Ja, alltså. Vi började spela fotboll, vi var 5-6 någonting kanske. Sen slogs vi ihop i 12 års ålder, vi så. Ja. Har ni lust att visa vad ni går för här nu med bollen? Ja, vi får se. Kör på! Okej, kör! Snyggt! Gick den in? Nej. Tack för att vi fick komma hit. Tack själv för att ni kom. Jag hoppas att det här kan göra att lite fler Härnösandsbor kommer och stödjer oss nu i höstens bataljer för att hänga kvar i division 2. Titta på vår Facebook-sida, vår hemsida och försök att titta och se när vi spelar. Välkommen. Stretching, drick vatten. Vi kommer till kvadrat. Och vi fortsätter på fotbollstemat och helgens och veckans matcher här i Härnösand. Idag lördag klockan 13.00 spelar HSK mot Själevads IK på Högslätten. Och imorgon söndag klockan 12 spelar Älandsbro AIK mot Remsle UIF ute på Brovalla. Till veckan finns det två matcher att kolla på Högslätten. Först ut är Härnösand FC United som möter Friska Viljor Akademi på tisdag. Och sen på onsdag kan du kolla på HSK lag 2 som möter Bollsta IK. Nu är det första spadtaget taget för norra Europas största arkiv och det är Riksarkivet och Skatteverket som ska ha sin verksamhet i den 33 000 kvadratmeter stora byggnaden på Saltvikshöjden. Det blir också en publikdel som ska vara välkomnande och tillgänglig för besökare. Riksarkivet Härnösand kommer att flytta sin befintliga verksamhet till det nya arkivet. För Skatteverkets del blir det helt nya arbetstillfällen.
Härnösands tillgänglighetspris för 2022 tilldelades Mattias Eriksson som driver restaurang Royal. Mattias får priset för sitt engagemang med personer som har funktionsvariationer då han har under 9 års tid arbetat som handledare för personer i daglig verksamhet. I motiveringen står det bland annat att Mattias får alla att känna sig delaktiga och att han visar värme och respekt för sina medarbetare. Efter en liten fördröjning på grund av leveransproblem byggs det nu åter fartyg i Gustavsviks varv norr om Härnösand. Här bygger Green City Ferries de första 2 höghastighetsfärjorna Beluga 24. En färja kommer gå på el och en kommer att drivas av vätgas. Företaget ser en stor potential eftersom många rederier och även stater kommer att byta ut diesel mot mer miljövänliga drivmedel i framtiden. Ideella föreningen Öbacka djurhem startade för cirka 15 år sedan i Härnösand och flyttade för 11 år sedan till Utansjö. Och då började eldsjälen Lena Bur engagera sig i föreningen. Just nu finns cirka 25 styckna övergivna katter på djurhemmet och förra helgen när det var öppet hus fick flera katter möjlighet till nya hem. En av dem var katten Snuggles och så här sa han och Lena när Härnösand TV hälsade på. Hallå Lena! Välkommen in! Tack så mycket! Ja, här har vi våra katter som är klara att flytta. Så att de väntar på en ägare nu eller? Ja, de väntar på en ägare. Ah. Ja. Kommer det några redan idag? Ja, det kommer i eftermiddag. Vilka katter är det som är de lyckliga? Ska jag visa dig? Ja, han är jättecharmig. Ja! Kan du gå in här? Vem har vi här då? En snyggis. Nej men lilla snyggisen. Du får inte gå ut. Han är egentligen ingen knäkat. Vem har vi här? Det här är Snuggles. Hej Snuggles. Han ska flytta till en ny familj idag. Han kom till oss för ungefär en och en halv, 2 månader sedan. Röda katter går ju alltid först. Jaså? Ja, de är jätte... Jesus, de är snyggen. Populärast. Nej men. Du vill vara med du. Ja. Lena, vad är det bästa med att ha det här jobbet på Öbacka djurhem? Att få hjälpa djur till ett bättre liv. Tack för besöket Lena. Ja, men tack så mycket för att du kom. Ha det så bra. Ja, detsamma. Hejdå. Hejdå. Förra helgen hölls ett logiskt hundläger här i stan som anordnades av etologerna Anna-Maria Svedberg och Jannike Kindsjö. På lägret fick hundägare lära sig mer om sin hunds beteenden för att kunna förstå sin hund på djupet. Självklart var alla möjliga hundar och ägare välkomna och Härnösand TV förstås. Tjena tjejer! Hallå! Hej. Vad har hänt här i helgen? Vi håller ett logiskt hundläger. Där vi kollar på vad hundar beter sig i olika situationer. Båda vi är etologer utbildade på djurens beteende. Bra, ja, men kom så visar vi vad vi har gjort i helgen. Yes. Ja, det vi bland annat har tränat på i helgen, det är frivillig hantering. Där vi lär hundarna att till exempel veterinärbesök inte behöver vara läskiga. Många hundar behöver ha munkorg när de går till veterinären. Och då lär vi in hundarna att stoppa in nosen i olika saker. Som förberedelse till att ha en munskölj på sig. Hej Cecilia! Hej! Vad har du lärt dig i helgen? Jag har lärt mig att jag ska börja försöka få min hund att kunna borsta öronen utan att, inte han borsta öronen utan jag borsta öronen, utan att han tycker det är obehagligt. Så då ska vi börja med att lära honom att lägga hakan på en stol. Aha! Så han kan välja. Så har han hakan i stolen så får jag borsta öronen och tar han bort den så slipper han helt enkelt. Ska vi prova? Ja, vi testar. Är du med killen? Är du med? Här. Ja, duktig du var. Om vi skulle ge ett enda tips för dig som vill börja träna med hund så skulle det vara att fokusera på det du vill att hunden ska göra. Precis, istället för att bestraffa när hunden gör fel. Att det ska vara lätt för hunden att göra rätt beteende. Om du har en hund som skäller eller hoppar så fokuserar vi på vad vill vi att den ska göra istället. Att den ska ha alla tassar på backen till exempel. Så belönar vi det och fokuserar på det. Den här veckan överraskade vi en underbar vän i hennes hem. Det är dags för veckans blommor.
Veckans blommor, veckans blommor. Veckans blommor, veckans blommor. Jag vill ge veckans blombukett till min fina, fina vän Susanne Persson. För att hon alltid, alltid finns där för nära och kära. För mig, för min familj, för allihopa. Hon är helt fantastisk. Varsågod Susie. Du är bäst. Älskar dig. Hej då. Nu är det dags att hitta Susanne. Häng på här. Kom, dörren är öppen. Pling plong! Hallå! Hej! Har vi kommit hem till Susanne? Ja, det stämmer. Så himla bra. Här kommer vi från Härnösand-TV. Jaha, okej. Vi har en överraskning till dig. Nej men wow. Du ska få veckans blommor. Nej men gud. Nej men gud, vad fint. Tack. Jag vill ge dig veckans blommor för det är en fantastisk vän och mamma. Du och dina barn, glöm aldrig det. Du finns alltid där, du ställer alltid upp. Du förtjänar dessa blommor. Alla dagar i veckan, du är bäst, jag älskar dig, kramar i massa. Linda Tjärnström, men gud, tack! Helt underbart! Min vän Linda! Vad du oväntat, rörande, jätterörd. Och vem tycker du ska få veckans blommor? Tipsa oss på sociala medier eller på info@harnosand.tv så kanske det blir just din bukett som vi delar ut nästa vecka. Den unga Härnösandsföretagaren Amanda Törnlund uppmärksammas nu av Kungahuset då hon blev inbjuden till Prins Daniels entreprenörsdag 2022 för Sveriges främsta unga entreprenörer. Hon och 100 andra entreprenörer från Sveriges alla hörn fick möjlighet att byta erfarenheter och inspireras. Amanda är medgrundare och vd för företaget Ida Liv, ett bemanningsföretag för sjuksköterskor som vill öka statusen för yrket och få sjuksköterskor att få tillbaka glöden och arbetsglädjen. Varje år dör cirka 1500 människor i Sverige till följd av självmord. Och nu vill Härnösands kommun tillsammans med de andra kommunerna i länet ta ett krafttag för att förebygga detta. En aktion är suicidpreventiva dagarna som kommer äga rum nästa vecka, den 8-10 september, då det blir livesända föreläsningar för både allmänheten och för personer som arbetar mot suicid i sin yrkesroll. Under lördagen den 10 september hålls en ljusmanifestation i Stadsparken här i Härnösand för att minnas de som lämnat oss, uppmärksamma de efterlevande och stärka varandra i kampen för att ta bort stigmat kring suicid och psykisk ohälsa. Det råder numera parkeringsförbud längs Volontärvägen från Brännavägen upp till Myran då den sträckan blivit huvudled efter ombyggnation. Vid träningar och framförallt matcher på Myranplanerna är det många som parkerar längs vägen och det är alltså inte tillåtet. I första hand hänvisas bilar till parkeringen precis innan de nedre planerna som går att använda under kvällar och helger. Och om den blir full finns ytterligare en parkering vid de övre planerna. Det är också tillåtet att parkera på villagatorna i närheten. Stort tack för att du har tittat. Det här var allt från oss den här veckan. Fortsätt gärna att tipsa oss om det som händer och vad du har på gång runt om här i Härnösand. Det gör du på sociala medier eller skicka oss ett mejl på info@harnosand.tv. Nästa program det får du klockan 9:00 lördagen den 10 september. Vi önskar dig en härlig helg.